Under mänsklighetens historia har pengar existerat i alla tänkbara former. Allt från snäckor och metaller till papperslappar och siffror på datorer har använts för att lagra och överföra värde. Dagens pengar kontrolleras av banker och centralbanker. Men det finns ett annat sätt. Bitcoin är en valuta som kan användas av vem som helst i världen utan att behöva be om lov och utan att bli övervakad. Valutan kontrolleras av en förutbestämd algoritm som inte kan manipuleras av någon enskild människa, organisation eller stat. Tänk dig digitalt guld som kan skickas över internet direkt mellan individer utan inblandning av en tredje part. Bitcoin är globala, digitala och neutrala pengar för en global och digital värld. Lär dig mer på bitcoin.se.